Det är ju vanligt bland folkmusiker att man tillägnar låtar till nära och kära vid högtidliga tillfällen, såsom bröllop och dop. Och just så var det i det här fallet. Susannes bror och hennes svägerska, de hade fått sitt första barn. Och Susanne ville skriva en visa till henne. Och den här tjejen hette Emily, så det blev en liten Emilys visa. Men den här Susannes broder, han var på hugget ganska snabbt igen. Så svägerskan var på smällen ganska snabbt. Jag ville inte vara sämre, jag var på hugget, så jag började genast att skriva en visa för det nya barnet som skulle komma. Men som vanligt med killar, vi är allt för snabba. Så var visan klar innan barnet hade anlänt. Så under tiden fick den heta, låten heta En till då. Ja. Så det ska bli nu. Jag kan säga att det blev en William i alla fall till slut, en liten William. Så det ska bli nu Emelies visa och En till. Din far är min bror. I våra hjärtan du bor. Jag min värme dig ger. Och det att andas det liv som du ser. Jag minns att kärleken